3004 imatet BLR 3003 imate et o. Script all and a broke form is the rare. Scriptita. So O and Otondel. So N Otondel. D. Hui Otondelar. Hui Otondelar. C. E tre femte della. Tre femte della. D. Entiendel. So, där vi klara med den. Kom ihåg bara att den som finns inämnaren är hela tiden som en stor del eller delar i den. Så.